Mm. Jag ska dit nu på lördag, tänkte jag. Och uppleva grejen på plats, för det är väldigt speciellt. Jag vet... Oh, vem vinner? Nej, jag vet inte. Vem vill du vinna då? Oj, jag vet inte. Jag vågar... Vem vill du ska vinna? Jag vet inte, jag vågar inte svara. Jag passar skivan. Salem Al-Fagir. Varför? För att det är en fantastisk låt och han är så himla god. Ja, han är bra, men jag vet faktiskt inte heller, men jag kan säga... Det är ju ingen som vet, men... Ja, precis. Nej, Erik Saade. Han har en häftigt framträdande. Mm. Med vattnet, det tyckte du var okej. Ja, det var okej. Ja, men jag är lite partisk. Jag hejer på Peter. Ja. För att han är så duktig. Ja. Ja. Mm. Ja, jag håller med. Jag tycker även den här unga Anna, tjejen som heter Anna. Ja, hon var väldigt bra. Hon var ju så mogen i sin röst. Och, ja, jag tyckte om henne. Jag tyckte att jag rös lite där. Och det är ett bra bevis. Tecken. Mm. Och Frida? Mm. Ja, hon har cool röst. Man reagerar lite. Så du tror också på Anna? Ja, men jag har inte sett allt så noga. Jag måste... Jag menar, hon är bra. Nej, jag håller mig utanför den. Inte för något annat än att jag tycker inte att jag hundra. Jag har inte sett alla nämligen. Jag har inte sett alla programmen. Så då är det så här... Det var några jag tyckte var... Några låtar sätter sig snabbt. Andra växer ju längre de blir. Och då är det där gamla tricket. Är det de som ger den där snabba förälskelsen eller de som håller lite längre? Det är det. Det är som livet självt. Vem vill man leva med?